Okay, 14 23 för matte 2 och matte 2b. Lösningen till ekvationssystemet y minus 3x är lika med 1 och den andra y plus 7x är lika med 3. Får vi när y är lika med 8 femtedelar, men vilket värde har x? Visar att lösningen stämmer. Och det är tvådelad fråga där. Så jag skulle använda den här för att svara på första frågan. Och jag skulle använda ekvation 2 för att räkna eller visa att lösningen stämmer. Okej? Så använd, skriver jag här, använd ettan då. Så 8 femtedelar är i. Jag skriver 8 femtedelar är y minus 3x är lika med 1. Motsatsen på den är negativ 8 femtedelar, negativ 8 femtedelar, negativ 8 femtedelar. Så har jag negativ 3x är lika med. Om jag multiplicerar 5 täljaren och nämnaren, kommer jag ihåg att det finns ettan där. Så har jag 5 och 5 där. Gånger 5, gånger 5. Om ni ser det. När de har samma nämnaren så kan jag använda. Så har jag negativ 3 femtedelar. Den. Och då dividerar jag ännu mer med negativ 3. Så negativ 3. Dividerar med negativ 3. Då har jag, den här blir positiv x. X är lika med. Jag fortsätter där så att ni ser. Jag har negativ 3 femtedelar. När man dividerar så byter man platsen mellan täljaren och nämnaren. Och sen multiplikation så blir det en femtedel. En tredjedel förlåt. Jag tar bort den så att ni ser verkligen det. Jag skriver. En tredjedel ska det vara. Nej, det måste vara negativ en tredjedel. Därför vi har negativ 3 där. Så negativ en tredjedel ska det vara. Så ni, som ni ser nu har vi x är lika med. Positiv 3 femtondelar. Kan man förkorta den till en femtedel. Därför 3 dividerat med 3 är 1. Ja, jag skriver kanske så att ni ser. Så. Då ska jag kontrollera om det stämmer. Vänster led måste vara lika med höger led i tvåan. Vi pratar om tvåan nu. Därför vi har använt ettan så kan vi använda tvåan så, som kontroll. Så vi har y plus x är lika med 3. Här har vi 8 femtedelar plus 7 multiplicerar med en femtedel är lika med 3. Så har vi 8 plus 7 är 15. De har samma nämnare så skriver vi 15 bara. Är lika med 3. Så 3 är lika med 3. Vänster led är lika med höger led. Så det stämmer att x är lika med en femtedel.